Välkommen till Telekom kundservice för privatkunder. Är du företagskund? Tryck stjärna. Är du privatkund? Dröj kvar. To continue in English, please press 1. För att få snabbast service, knappa in ditt personnummer med 10 siffror. Avsluta med fyrkan. Om du inte redan är Tele2-kund och vill bli det. För frågor om mobila produkter som mobiltelefoni, mobilt bredband och hemtelefoni via mobilnätet, tryck 1. För frågor om fasta produkter som ADSL och hemtelefoni, tryck 2. För fakturafrågor, tryck 1. Vill du teckna nytt abonnemang, köpa telefon eller router, tryck 2. För att hämta inställningar för MMS eller surf i mobilen, tryck 3. Vill du ångra eller avsluta ett abonnemang, tryck 4. Och för övriga frågor, tryck 5. Dessa samtal och de personuppgifter du lämnar till oss kan komma att spelas in i kvalitet- och utbildningssyfte. Samtalet sparas i högst 90 dagar. Vill du veta mer om behandling av dina personuppgifter eller om vår integritetspolicy, gå in på tele2.se. Din beräknade kötid är mellan 3 och 6 minuter. Tryck 1 om du vill att vi ringer upp dig när det är din plats i kön. Annars är du kvar. Just nu är det samtal före. När vi besvarar ditt samtal så snart som möjligt. Din beräknade kötid är mellan 3 och 6 minuter. Du vet väl om att du snabbt kan logga in på Tele2 på tele2.se eller via våran Tele2-app. Där kan du få svar på våra vanligaste frågor. Du kan bland annat se din faktura, din datorförbrukning, köpa extra data, göra justeringar på ditt abonnemang, aktivera SIM-kort eller låsa upp din iPhone. Det är fortfarande samtal före. Tack för att du väntar. Din beräknade kötid är mellan 3 och 6 minuter. Det är fortfarande samtal före. Tack för att du väntar.
Din beräknade kötid är mindre än 3 minuter. Det är fortfarande samtal före. Tack för att du väntar. Står i kö. Vad är det? Nu är det inte. Nej. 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 Jag bara tänkte om du gör det. Din beräknade kötid är mindre än 1 minut. Vad säger de? 1 minut. Du kan vara tyst. Jag kommer inte fram. Det är fortfarande samtal före. Tack för att du väntar. Ja, hejsan. Hej. Hej, jag ska göra en sån här serviceanmälan på min telefon och jag har gjort det mest, bara lite frågor, för jag har skrivit ut en sån här kvitto som jag har fått på mejlen av er, och sen har jag skrivit ut en följesedel och fyllt i en sån här fakturaanmälan på er sida. Men jag tänkte bara fråga, vad är det man ska göra? Alltså, jag vet inte om någon adress man ska skicka in den, eller hur går det vidare sen? Alltså, hur gör man sen? Om du har skrivit följesedeln, så att du tar den här till den och postombud, kvittar den på paketet och skickar iväg det. Och det står på följesedeln vad som skickar. Okej. Nej, det står inte. Du har ju... Det står inte det här. Förlåt? Det står inte det här. Det står inte det. Vad har du för personnummer? 86. Ja. 12. Ja. 31. Ja. 69. Ja. 38. Ska vi se. Så jag har skrivit ut Henry Rompainen. Vad är det för telefon? Huawei Honor 8. Fast du har ju Convic abonnemang kanske? Ja. Har du beställt, har du registrerat via Convic egna eller via telefon? Det är möjligt. Har du ett ärendenummer? Ärendenummer? Ja. Ska jag få när du registrera ärendet? Ja, eller ärendenummer? Ja, ordernummer. Ordernummer, det är på telefonen. Men... Alltså, du, när du har registrerat ärendet, du skulle ha fått ett ordernummer. Okej, okay, det står... Det finns på den här följesedeln finns det 778. 75... Nej, 75033. Alltså det är ett nummer. 75033. 788. 75033. Men sen finns det... 788.
Ja, 75. 75 eller 75? 75, 75. Ja. 033. Ja. Det är ett nummer. Och sen finns det finns ett ännu längre nummer också. Nej, det är gott. Det har vi. Okej. Okay. Så jag har gjort det här själv, alltså. Jag vet inte. Alltså, jag tror jag har gjort det, men jag... Ja, men du har ju rätt, det låter som det, men på följesedeln skulle det stå att det skickas. Okej, det står bara så här. Följesedeln. Värdningen skriver ett brev och bifogar i försändelse tillsammans med ditt produkt. Ja. Men sen står det bara mitt namn och allting det här. Kundinformation. Okej. Och sen står det... Sen... Har du inte delat försäkringsärende eller garantiärende? Garantiärende. Jag köpt telefonen i år. Okej. Okay. Och den har gått sönder. Så jag fick information. Det är kvar nu. Ja. Det är kvar nu. Okej, ja. Ja. Ja, jag hoppas det. Jag måste bara veta vad jag ska skicka. Vänta. Jag får inte fram något där alls. Varken genom det här ordnumret eller till 20 personer. Jag tror du har gjort det via Comvix, verkligen. Ja, det kanske jag har gjort. Det är ett abonnemang ligger hos Comvix. Jag kan inte hjälpa dig med det här. Då får man ingen Comvix. Okej. Ja. Men vad har de för... Vet du vad de har för nummer då? 0772. Ja. 21. Okej, ja, men jag kollar där då. Okej. Ja, tack. Ha det bra. Det kan man, hej.